Jag har något kul att berätta för morsan. Nej! Jag är förbannad. Det har varit 12 år min hem och nu är det borta. Ni ska få följa med oss på den här resan. Sovrummet här. Det här blir mitt drömhus. Ingenting går ju enligt plan. Varför blir du ledsen? Det är inte så lätt. Det är som en finsk hård kärlek. Du är helt koko. Marco och Irma, premiär 12 januari på TV4 Play och TV4. Mamma mia.